ska jag få den lämna papperna. Papperna till Hon de France. Ja, som sagt är vi på väg då, ska lämna papperna på den tappra lilla Renault. Fan, jag undrar varför jag åker själv, så är det för att, ja, det är tur i oturen att Magnus aldrig, han får någon sorts känslomässigt band till den franska lilla resan. Och jag vet att den arge mekanikern, han har så mycket hjärta att han skulle inte klara av det här. Han... Vad jag berättade om, liksom, jag berättade igår att jag tänkte få med papperna, ska de med. Han la sig i fosterställning och började gråta. Så hårt tar det här på han. Så jag måste vara stark hos alla och göra det här. Du är så vacker. Så vacker i din enkelhet. Du är den bästa Renault. Den enda Renault. Lycka till. På den här sträckan